Allt om Anders Modig Bonde söker fru 2024 barn, familj och så lång är han. Anders Modig söker kärleken i Bonde söker fru 2024. Vem är mamma till hans treårige son? Vad har de för relation idag? Och hur lång är Anders? Hent har tagit reda på allt du kan tänkas vilja veta om honom inför premiären. I höst kommer vi att få följa Alma Håkansson, 25, Göran Lindström, 69, Isak Johansson, 30, Christian Johansson, 29 och Anders Mood, 34, i Bonde söker fru 2024. Den sistnämnda bonden bor på Smedsgården, som är belägen utanför Näsviken i Hudiksvalls kommun. Hent har tagit ett snack med Anders, som avslöjar att det var hans vänner som övertalade honom att ställa upp. Jag vet knappt hur det gick till. Det var många som tjatade, säger han. Hur lång är Anders Modig Bonde söker fru 2024? Anders är onekligen längst i det här gänget. Han är hela 198,5 cm lång. Frågan är om han kommer att sikta på en längre donna, eller om han kommer att få huka sig för att krama sin framtida hustru. Var bor Anders i Bonde söker fru? Gården, som består av 45 mjölkor och 300 höns, har funnits i familjen i flera generationer. Det är fortfarande Anders pappa som driver det. Vi äger ett till litet hus inom synhåll till jordbruket. Där bor jag så länge tills jag har en hållbar vardag och kan ta över. Jag vill ha en mer stabil vardag innan jag tar det steget. Har Anders Mood barn? Vem är barnets mamma? Det här är faktiskt den enda bonde i årets säsong som har ett barn, som inte är vuxen. Anders är pappa till en treårig pojke. Hans mamma heter Linda. Det var ett förhållande som inte var menat. Men det fungerar bra ändå, säger han. Kommer man att få se sonen i Bonde söker fru? Nej, honom vill jag ha på sidan om. Vad sa Linda om att du skulle synas i TV? Hennes reaktion var jättefin. Jag är så tacksam för vår relation. Att bli pappa är det bästa som hänt Anders Mood. Det värsta han har varit med om är när hans pappa blev sjuk härom året. Anders Moods pappa drabbad av prostatacancer. För Hent berättar Anders om den tunga perioden då pappan drabbades av cancer. De lyckades bota den, men det var tufft. Man blir så ett med varandra hemma på jordbruket. Det var riktigt tufft känslomässigt att se honom på sjukhuset, säger han och fortsätter. Tryggheten är det viktigaste för mig i livet. Jag blev varse om hur sårbart det är då. Vi får väl se om Anders Mood lyckas hitta en tjej att dela glädje och sorg med i Bonde söker fru 2024.